klarar inte av att spela den gången. Det var till Harding så. Nästa spruta in. Det är Fors. Och det är Fors. Ner. 5-1-1. Det är också att Fors här kör med sin bil. Ja, de har ju blivit låg. Nej, men jävlar, de sätter sig ner på stålen. Skriva vilka motstycken som ska väljas. Också här, GPS, sektionsavställning. Det är sektionskontroll som har upp till 42 sektioner att jobba med. Även här borde vi kunna se hur det systemet fungerar. Ska kunna stämma ner allt eftersom sprutan kommer in eller i redan sprutat område. Och en av de saker som har blivit en mer standard på större sprutor med den här sektionskontrollen är det automatiskt utifrån.